Jag känner igen din stil, jag har sett den för mig. Det börjar redan när jag dansar fram till dörren. Hela kompisgäng har våldtäktsmän från 12 till 5. Framträder i stånd och fjärde batong. Dvärg eller kortväxt, tjock eller omkrets, polisaj eller connex. Ängst eller ångest, svår eller komplex. Stå still eller våldtäkt, så dansa, dansa. Ganska fin och omtänksam, men salsad stilen våldtäktsman. Ganska fin och omtänksam, men salsad stilen våldtäktsman. Alla som inte dansar det våldtäktsman. Alla som inte dansar det våldtäktsman. Alla som inte dansar det våldtäktsman. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar det våldtäktsman. Alla som inte dansar det våldtäktsman. Alla som inte dansar det våldtäktsman. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Som inte dansar det våldtäktsmän. Du säger de är jag är folkets vän. Någonting händer, kände jag. Du bidrar till konstig stämning. Om du väljer då stå still bland alla dina konkurrenter. Jag hoppas att du gör så gott du kan, för du minimerar risken att bli våldtäktsman. Jag hoppas att du gör så gott du kan. Du vill inte lämna stället som en våldtäktsman. Alla som inte dansar det våldtäktsmän. Alla som inte dansar det våldtäktsmän. Alla som inte dansar det våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5. Alla som inte dansar det våldtäktsmän. Alla som inte dansar det våldtäktsmän. Alla som inte dansar det våldtäktsmän. Gäller hela kvällen mellan 12 och 5.